Colorado. Laddar upp för utematchen här. Ska det bli att få vara en del av det här? Det är sjukt kul. Jag går in för min tredje utomhusmatch nu och det är alltid lika kul. Bara för att spela ute. Det känns som en helt annan match, men samtidigt så är det bara en NHL-match. Men sjukt kul att ska få spela igen. Mycket familj och vänner förstås brukar ju dyka upp här. Och jag träffade din pappa alldeles nyss här också. Hur är det att ha folk på plats här borta? Jag tycker alltid det är kul att ha folk på plats, vänner och familj med mera. Så att det är jättekul att de också får uppleva en utematch. Och pappa har varit på deras tredje också, så att för han behöver bli van. Med de andra är det första gången, för det ska bli kul för dem. Ser du på formen just nu då? Känns som att det snurrar på rätt bra? Ja, absolut, tycker jag. Det känns bra, spela mycket självförtroende och försöker inte tänka så mycket när jag går ut. Jag bara tar nästa match hela tiden och ja, det går bra. Vad tror du kommer vara höjdpunkten här imorgon då när ni kliver in? Nej, jag tror jag gillar alltid de här flyover när flygplan flyger över, så att det är ganska mäktigt. Så att jag ser fram emot det framförallt, och tror att det kommer bli en av höjdpunkterna.